Innan vi rundar så vill vi bjuda på en het bortklippt scen från en av veckans fester. Och låt oss säga så här, det är inte bara Paolo som kan strippa. Den här dansen kommer vara absolut den bästa dansen. Okej, en strippa här! Alltså det var så jävla sexy strippshow. Killen där nere, han vaknade till liv alltså. Det var kul. Nej, vi strippa ens. Nej, ja, kör bara, kör! Nej, vänta. Det var ingen dans direkt. Sluta stör mig! Alltså det var ju kul verkligen, för att alla, det kändes väl som att alla kom varandra mycket närmare liksom. Kolla, vad håller alla på med? Jag kollade åt vänster, vad fan är det där? Jag kollade åt höger, vad fan är det där? Alltså det är uppåt till och med. The more the merrier, tycker jag. Jag har ingen aning hur det spårade. Alltså, oj, det blir fucking dirty alltså. Det är kastet där i slutet. Alltså, hur sexigt var det här egentligen? Wow. Det var bra, jag var mest. Jag minns inte. Vems idé var det att ni skulle strippa i grupp? Alltså, jag tror typ det började med att Jennifer slängde sig på mig från ingenstans och bara gav mig värsta lapdansen. Så typ satt man och hånglade och så började någon annan bredvid och så slutade man att alla höll på varandra. Alltså det där höll ju på i säkert en kvart 20 minuter alltså. Lätt. Men det där var bara en teaser vad som komma skall. All right. Hoppas ni gillade klippet. Om ni gjorde det så borde ni klicka på prenumerera och den lilla klockan bredvid knappen för att inte missa något. Ni kan också se hela avsnitt av PH på Viafree och Viaplay.